Gefehl. Io so, mi chiedo qua. Il dance video. I'm the king here. I'm the king. Så här dansar kung. I'm the king, så här. King of the casino. Vem ändrade min dans? Lyssna på musiken och dansa lite. Öka volymen. Lyssna på musiken och dansa. Nu party! Party! Dansparty! Stopp! Dansparty! Ja! Stopp! Dansparty, man! Dansparty! Stopp! Kom igen nu, nu kör vi! Nu ska jag inte prata. Nu ska vi bara njuta av musiken. Kolla, titta på när folk dansar. Så jag fixar något att äta så länge. This is awesome! Let's party! Stop. Stop. Bättre dans. Stoppa. Stoppa. Disco. Here we go!
Pardon me, what? Party! Stå där. Saker i vägen. Böckerna. Jävlar i vägen. Böcker. Stoppen böcker. Kuken står. Böcker. Så dansa med. Dansa här också. Party! At the casino! Träna för vighet, så stel i kroppen. Thank you.
Yes. Avslutning, avslutning, avslutning. Stopp på kuken. Stopp. Ja. Ja. Oh yeah. Oh. Det är slut. Slut kör. Oh. Vad har jag sagt? Vad har jag Bra dansat, på riktigt också. Så. Åh, det saker. Så. Satan. Oj. Binance. Hej. Hej. Då är det en dansvideo här, dansa på riktigt också. Till den här musiken. Och lycka till. Åh, här är jag. En objekt. Satan! Vad jobbigt det var! Vad jobbigt! Så! Gud, jobbigt! Vilket sexkud på en skuk! Vad jobbigt det var! Se hur det är! Stopp, se hur det är! Se hur det är! Åh, oh, här slutar jag. Slutar jag. Skönt det var. Rör på sig. Stil. Stopp. Hej! Det går in tjejer. Det går in tjejer och sådana dagar. Välkommen, välkommen. Så mycket. Välkommen till dansmatet. Stopp. Hosta. Hosta. Det är också hosta en party. Hur hostar man en party? Hur hostar man en party? Stopp. Hello. Han är borta. Ja, fortsätt dansa. Keep on dancing. Boys and girls. Men and women. Boys and girls. Men and women. Don't stop dancing. Stop. Keep on dancing. Han sitter på sitter. Han sätter sig. Han sätter sig. De sitter och dansar. Så.
Hon också. Här är Harwich. Blom, nu går det i munnen. Blom, nu är det så kul. Hoppa. Dansa på riktigt också. Passa på att dansa på riktigt också. Det är det. Det är farligt här då. Dansa här på det. Kan passa på att få en träningsmotion. Dansa på riktigt också. Nu är det så stor en stor. Oj, kom här. Kom här igen, dansa. Stopp. Loss. Dansa loss, dansa loss. Kan jag kolla? Stopp. Dansa med hörs. Stopp. Äter. Men jag äter. Pizza här då. Pannpizza här ska dansa. Loss. Stopp. Du kan kolla. Jag ska inte prata för mycket. Jag ska bara låta musiken vara på här. Ni får njuta av musiken och oss som dansar. Yes. Dansparty. Stopp. Nu kör vi. Kör vi. Dance party at the casino nightclub. Njut av musiken. Och njut av oss som dansar. Loss. Slopp, loss. Kuk. Slopp, loss, kuk. Let's party. Slopp.
apan dansar också. Apan dansar med. Och katterna. Jerusalem, Jerusalem. Du är Jerusalem lands. Jerusalem. We gonna win over the virus. That's for all people. Stop. Sick. That was sick in COVID-19. Yeah.
in your fart. Mina fart. Mina fart ska jag. It's not fart. Fart med det här. Salsa, salsa, salsa! Duktig tjej. Stoppet. Aj, kungen. That's for people. Stop. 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 Dance for people. Dance for people who are sick in coronavirus. Hon somnade av. Snoppen står. Here we go. Keep dancing. Stop the knee. Keep dancing. For the people. Dancing for mankind. Jerusalem.
Många har stora sår. En tjej som sover där, hon vaknar hon. Går inte för. Ladda upp den för. Gå att ladda upp för fan. Snopsar. Snopsar. Varför går det inte att ladda upp? Videoklipp på Insta. Varför hon laddade upp för? Satans vitsa grejer. Gå att ladda upp för fan! Jävla särjävel. Sär. Fitta sär. Ja, Linnea Claesson, älskling. Kärlighet.
Good. That's from that. Funka. Jag ska avsluta den här videon här och gå in på GTA. Avsluta den här videon och gå in på GTA. Kanske. Men ja, subscribe. Likea den här videon. Så där. Hoppas ni gillar den här videon. Gillar den här videon. Dance party in the casino. Nightclub. Lite för mycket prat av mig. Blev det. Mapan. Men ja. Tumma upp det här klippet. Så. Och subscriba. Subscriba. Så. Så det är bebus. Det är bebuselse. Yes. Så kolla på den här videon för att den blir bra. Så laddar jag upp den här videon på YouTube.
Det är svårt att sluta dansa. Skul. Kollektan här. Kollekta spelmarken här. Stäng. Avsluta här videon. Hello. Latina. Så avsluta den här videon här. Sätta mig här och kolla lite. Så avsluta den här videon här med. Här. Vis. Utan mannens. Avsluta den här videon här också. Hoppas ni har haft. Ni kan dansa med och hoppas ni har haft roligt. Så hej då!